It also began just around the Lily Echo. Hey, how are you, Lem? Här har vi påse 1. Instruktionerna. Påse 2. Och påse 3. Vi börjar med att öppna påse 1. Sen öppnar vi några små påsar i påse 1. Och sen den andra små påsen i påse 1. Här är instruktionerna. Och här är första sidan. Det står att man ska bygga en gubbe. Så sätter vi ihop bitarna. Nu börjar vi bygga bilen. Thank you.
Harry Potter 2. Nu öppnar vi den. Och nu bygger vi gubben till påse 2. Nu är gubben klar till påse 2. Nu bygger vi mer av bilen. Nu har vi börjat på sig 3.
Nu börjar vi att sätta på hjulen. Nu bygger vi taket. Nu är vi klara. Vi har byggt en hund, två gubbar, ett bord och en hamburgare.